Klarar mig där också kanske. Smygförvirrad just nu. Jag var ute och tog några öl igår. Jag är lite småseg alltså. Ja, fy fan. Jag skulle vilja göra det ikväll. Men jag har hostat så jag får nog inte röra mig ute bland människor. Vi får se. Nej, fan. Det är ett klassiker. Fan. Jag har varit lite krasslig hela veckan. Hosta är inte så jävla poppis heller liksom. Nej, man får nog hålla det inne med den. Så, den. Publicera. Och sen så... Twitter också. Där är det på Twitter. Där. Twitter. Lägger vi ut här också. Så är det uppdaterat överallt. Liksom. Så vet de att vi är online så att säga. Många är som kollar på det. Är vi online ens? Jag vet inte. Det vet du. Ja, vi är... Men det verkar inte funka. Jag kan kolla. Jag loggar in på Twitch här och ser om vi... Fan. Det står online. Är det någon som hör oss? Vad händer? Jo, ja, vi är online. Jag vi är online. Så ja, bra. 10 tittare. Nobbat in i mig i alla fall. Viktigt. Gott. Det är även andelsläpp nu på hemsidan för de som är sugna på att köpa en andel till Elstrik Tipso. De är nog borta redan. Ja, fast det är inte riktigt lika bra runda den här gången. Nej, det är sant. Det är ingen dålig runda, men vi behöver bortskämda lite med, och vi har kört hårt på cykeltips innan, nu fick det gått bra så att... Men det är ju en svår runda. Ja, och det ska ju vara. Det är då det... Det finns bra, ju... Bra, alla möjligheter. Alltså, ju svårare det är, desto bättre är det ju med... Åh, jävlar, det var slut precis. 87 minuter. Det är så bättre är ju med liksom och just andelsgrejen liksom. Att köra en så här 64 rader själv är ju svårt liksom, om det är riktigt svårt. Det får man ju tippa emot. Ja, men är det stora favoriter, då kan man ju verkligen göra det på ett annat sätt. Om det är lite så här, om man tror att det ska bli låg utdelning, då kan man ju köra sådana liksom. Kan man ju köra flest stycken, men... Är det ingen weekly omgång på bättre denna vecka? Oj! Har inte den kommit ut eller? Jo då, den finns. Jag tror jag signade upp. Det var 5 anmälda. Det finns inte med här. Nej, du får gå på nästa sida tror jag. Det... Ja, den är det är 2 sidor. Det ligger inte på första sidan än. Vi är nedflyttade. Jag tror det är till och med på tredje sidan. Åh oh, jävlar, vi är nedflyttade. Du är nedflyttade. Vad fan. Jo, nej. Det är säsongen bara. Ja, det är säsongen. Nej, men då backar tillbaka då. Jag hittade den precis nyss. Så att... Ja, där är den högst upp. Det är det. Här är den. Yes. 7 lag. Gott om värde i den då, i och med att det är gratis. Ja. Nej, precis. Precis, exakt så. Vi får lägga upp någon slags promotion under så att folk ser det liksom. Ja. Slag för några andra grejer som jag insåg här i morse. Om vi går ner lite grann på den här sidan. Ska vi se. Frågan om vi ska veta det. Ta det här nu eller ska vi vänta med några möten? Vi kommer köra lite kortare stream idag. Det kan vi förbereda alla på. Men vi skulle kunna börja. Ska vi ta det sen och sen går vi igenom lite laget här. Vad vi skulle kunna göra med vårt vanliga lag. Jag tror att vi kan ju konstatera om att det här med De Bruyne var inte jättelyckat. Nej. Men du var inte ensam. Det var ju ganska låg snittscore den här omgången. Men... Ja. Med Wolves och City. Det var ju 2 banklag den här rundan. Och så. No. Ja. Precis. Och nej, men det jag det, alltså var det ju svåra att ha med liksom med det sker. Alltså det fan inte, för de har ju liksom, då skulle de ha haft honom hela vägen liksom, såklart. Ja, men han har ju West Ham nu i och för sig. De såg ju bra ut mot Wolves. Ja, precis. Sen är det Aston Villa som har sett rätt vassa ut ändå. Och sen Arsenal för Leicester. Så jag har ju Wardy. Det har ju räddat mig. Annars hade jag ju varit sist i hela ligan, tror jag. Ljudet är kast. Stämmer verkligen det? Är det så? Det är inte bra det kast. Stream. Det lät bra när jag kollade på. Får vi en bekräftelse? Ljudet är bra, skriver hon om Adinio. Kekke, du får kolla dina hörlurar helt enkelt. Kolla in. Ja, en klassiker.
Nu ska vi se. Nej men Mount var ju okej. Ja. Det var det som det var faktiskt det inbytet vi gjorde. Så det var ju det som var bra. Så det var ju svårt, eller vi gjorde dubbla inbyte, va? Precis. Men Bount var det sista jag gjorde. Jag tog ju den böten, va? Gjorde jag inte det? Du kanske tog 4 poäng. Ja, jo, precis. Minus 4 poäng, precis. Ja. Ja, och det var ju bra i alla fall. För KDB var ju, det kände jag var given att ta in liksom ändå. Ja. Nu var det ju fel liksom på grund av att det gått helvete för City. Men det kan man inte ändå, ja, det är svårt att veta liksom. Däremot känns det helt rätt att han är med nu. Nu möter de Leeds. De möter Leeds utan... Utan Harrison. Precis. Utan Harrison. För att han får inte spela för att han är kommit från City. Och han är jävligt bra. Så att har man ut honom, har man med honom, bytt ut honom. Ja, eller bänkan. Bänkan, precis. Honom, ja, ändå, liksom. Han är en billig spelare. Så att... Det är sjukt att man gjorde fel val igen på Adams och Mitrovic. Liksom. Ja, men det där är... Det kommer vara... Mot... de två kommer vara såhär, den klassiska... Liksom. Liksom heads-upen som man förlorar varje gång liksom. Ja, exakt. Coin-flippen liksom. Man har ju alltid det där. Alltså, tar man kapten så flippar man mellan två och så blir det ju alltid, ja, den andra som får poängen liksom. Ja, men det var ju det. Första gången då var det ju Sala där. Sala och Aubameyang. Och då var det ju såhär, jag vet inte varför liksom vi liksom valde Aubameyang egentligen. Det var ju korkat gjort liksom. Men det var ju bara vi för oss någonting liksom. Så här efter var det ju extremt korkat. Men det var just, jag hade lite feeling för Leeds den gången liksom. Men sen, och det var det ju. De gjorde en bra insats, men... Salla gjorde själv. Det blev nog 3 mål Salla liksom. Nej, men... De Bruyne, kapten igen mot Leeds. Det blir ju mycket baljer. Ja, det bara köra. Jag tror ju... Och sen lär ju City vara revanschsugna. Liksom, de lär ju inte vilja göra bort sig igen. Hur fan är det City? Vem slår straffarna? Det är det Bruyne som slår dem, jag gissar på. Jag säger inte riktigt det heller. Sterling slår någon straff. Sterling tror jag tar straffarna, va? Så just det här med den här straff. Jag kommer tänka på det här. Alltså, vi snackade om stryk. Det är helt random. Det var mycket sjuka grejer som hände egentligen. Jag tror att jag kunde ha varit... Alltså, vad hade gjorde med mig egentligen senast? På stryktipset. Nu ska vi whina igen här. Men först var det den Everton-straffen som gjorde att jag missade 13 rätt. Vilket hade gett 3-5 miljoner. Men sen hade jag helgardering på Chelsea. Och det normala fall på VAR. Det målet som de kvitterar på. När den tar på handen. Det har de ju dömt bort 100 gånger av 100 i Premier League under de senaste 2 åren. Offensiv hands är ju bortdömt mål. Varje gång. Helt plötsligt bara såhär. Nej. Vi tar inte. Fattar de? Det var jättemånga som sa. Jag hade en polare som satt där. Jag vet att det var någon på Twitter som satt i 2 system på grund av det målet. Liksom. Fattar den goodbiten? De har fått ett mål som aldrig har blivit godkänt. Liksom. Alltså förstår, alltså, ja. Alltså liksom så här, det här liksom, vilket jävla lotteri det är liksom. Och tänk dig bägge de grejerna som är helt osanna, helt overkliga som mitt system råkar ut för. Det är fan ensam vinnare på de två osanna grejerna som är liksom, ska vara, som aldrig ska kunna hända liksom. Så man ser, man själv, ja. 15 mil åt helvete säger jag, det enda jag säger. Ja, det är för illa. Ni 10 som satte den ska fan, de borde skicka hälften till mig. De 10 som satte det här, eller hur? Lätt. 7,5 miljoner. Jag skriver Swish-numret sen i chatten. Då får vi sätta ensam i den här runden. Fuck, FA säger jag bara. Fick jag tilta lite ändå. Bra gubbar. Vad gör vi byter den här veckan? Och, eller ska vi göra något överhuvudtaget? Det kanske är bra att spara. Jag ser. Lamptey. Vad möter de nu? Ska kolla. Du går på Pick Team istället. Du är Wolves på Points. Away är det här för Mitrovic. Och vad är det för Saints är... De vi bara hemma, de byter vi direkt ju. Ja. Fan är man där då? Nu ska vi se. Du måste gå på Pick måste Team. Gå på bit, precis. Den. Bam. Bam. Switch. Så. Save your team. Och sen så... Burnley hemma. Ja. Också en helt okej match. Men Calvert-Lewin har bättre match. Ja, fast du kan ju byta Det är mittfältare, precis. Han är mittfältare. Men alla de här, det går inte att byta någon av de här då. Crystal Palace är perfekt läge. Fulham hemma, Traoré jättebra också. Däremot möjligt. Lamptey mot Sam Lamptey mot formation där. Ja exakt. Det kan vara en grej, men sen älskar man ju Lamptey liksom. Jag vet inte, den är väl, men han är kanske skadad också.
Fast då vill man inte men börja. Det är fine. Du kan stoppa in honom och bli, om du sätter lamp till först, då kommer han in istället. Det värsta är ju att han kanske kommer in så här 5 minuter i slutet. Jag vet inte. Det, det är den är väl lite 50-50 den. Eller egentligen är inte 50-50. Egentligen ska ju Sandmark in liksom. Ja, men ta in honom då. Det, ja, det gör vi det. Gör det. Man älskar ju Lamptey bara. Ja, ja, jag tycker han är så han är min favorit i Premier League nu. Ja. Det var någon match jag såg. Efter 15 minuter så hade han haft ett friläge. Assisterat eller skapat en straff. Assisterat en... Ja. Var nära att släppa igenom ett mål. Han var ju över hela planen på 15 minuter. Konstant. Ja. Nej, men precis. Helt sjuk. Ja, vi får göra så här för att jobba Calvert-Lewin. Det är ändå helt rätt. Och sen, det här ser ju bra ut i laget faktiskt. Är det? Då behöver man inte byta. Det är bara att hålla så att du tar 2 byten nästa. Ja, men det jag tänker lite kanske liksom. Att man skulle ju... För att det här känns som att det är ganska... Det är ingen spelare man känner att man behöver ta ut. Det är egentligen Sam Maximain i sådana fall. Faktiskt. Men vad byter man mot honom då? Vad kostar han då? Nej. Han är 5-5. Det... Ja. Ser... Och sen har vi ju lämnat det där egentligen också. Men jag tror inte man behöver något. Nu känns det ganska bra. För både, alltså, det laget vi har nu. Vi har ju Villa borta liksom. För Liverpool 3 spelare. Vi har De Bruyne. Minus 1,5 mot Leeds. De kommer göra mål. Mount är perfekt att ha. James bra att ha. Traoré fin att ha. Calvert-Lewin helt okej att ha också. Han är ju ledig i skytteligan och hemma mot Brighton. Varför inte liksom? Varför inte göra mål igen? Och Shay Adams också bra VBA hemma. Det här ser ju jättefint ut. Och McCarthy VBA hemma. Let's go. Eller? Mount var snyggt byte förra veckan. Ja. Det är ett stabilt lag. Det vart ju det. Det vart ju Mount. Vart ju bra. Sign off from me. Det andra om man ska prata om. Om man ska prata om några så här tips. Ja, han har ju mycket. Han kommer ju att spela. Så... Det ser bra ut där. Har du tagit kring wildcard? Men det är inte den här veckan i alla fall. Känns det inte som. Det känns som att vi har Perez. Nej. Det känns som vi har perfekt lag för den här veckan typ. Alltså, det här är ju alla har ju enkla matcher. Det här är typ upplagt. Det här är ju jättebra lag den här veckan känns det som. Sen kan det gå till helvete ändå, men det är ett jävla fint lag alltså. Så wildcard den här veckan blir det inte Crowley. Sen ska man säkert planera det med wildcard. Kolla liksom, men just nu känns det som att det är fine liksom. Ja, vi får titta. Nu är det dåligt ljud på dig här. Det är dåligt mottagning. Sätta... Jag vet inte varför. Är det dåligt mottagning på mig? Men vänta. Fan, jag har haft lite wonky idag på morgonen. Mm. Om vi drar snart eller senare. Jag kommer nog spara wildcardet. Det är väl det som jag har snackat om lite taktik. Liksom. Att spara lite, men ja. Spara. Det finns att spara bytet annars. Precis. Helt har jag världens segaste uppkoppling nu? Ja, det funkar inte jättebra liksom nu. Men vi kör på, vi testar. Ja, men det här kommer vara, hur går det? Vi kan gå igenom hur det går för alla lag här och hur vår liga ser ut på lite snabbt här. Status, ligan. Vad fan är det någonstans? Du får gå på points. Points. League ska vi gå på. Leagues. Ja, men på points till höger. Ja, du kan gå där. Ja, det där. Där finns den också på leagues. 180. Men om du går 180. På högra sidan på points. Det ser inte så jättebra ut som min... 700, nej, det är inte så farligt. På 700 000 plats utav 7 miljoner. Topp 10%, eller? Det är fine. Det är fine. Det här är bara början, gubbar. Vad ligger jag? Men däremot så ligger jag typ maraton. Inte så bra i The Gambling Cabin ligan. Eller? Nej, 197 utav, jag har gått upp där. Det var sjukt, men alla fick lågt precis. Okej. Okay. 197 plats utav hur många var man 700 ungefär då? Martin Falk leder. Är det någon här som är med i chatten som är högt i listan här? Carl Rosengård är med på 29:e plats. Han är stark alltså. Fy fan alltså. Kane.
Barnes är fin. Nu fick inte han så mycket pengar, men han är fin alltså. Han tror jag på den här runden. Men vad fan? Det är ju sjukt ändå att han inte fick fler poäng alltså. Alltså varför får han inte, han borde ha assist till, fan vad sjukt ändå att han fick 2 poäng, det är fan skandal det. Så jävla vass han här liksom. Hade han någon assist eller? Nej, men han assisterade ju till liksom straffsituationen och grejer. Alltså han var ju en jävla bra spelare alltså, en jävligt bra spelare. Jag läste på lite grann historiskt West Ham och mot Leicester. Ja. Och Ayoso Perez har gjort skitbra förra två matcherna, alltså förra säsongen mot dem. Så där har man ju en liten så här, joker man kan slänga in om man vill galna till det. Var inte Leicester som jag och Sagge var lite oense om i den här våran preview? Jag trodde på Leicester och han trodde på inte på det här, på Leicester va? Att jag hade spelat väl överpoäng tror jag på dem. De ser ju bra ut. Han rankar ner dem lite i rankingen. Eller inte rankar ner, men man är på typ 9:e platsen och sådär liksom. Nu ser de ju ruggiga ut tycker jag. Alltså de har ju varit riktigt jävla bra liksom. De var ju riktigt jävla bra förra säsongen också. Förutom på slutet. Men det är väl de och Everton som har kanske imponera mest hittills i förhållande till ja precis såklart. Sen är ju Liverpool fucking bra bara liksom. De är så jävla bra, men det vet vi ju att de är, det visste vi ju mer om man säger, men de har ändå överträffat de höga förväntningarna lite tycker jag liksom, på ett sätt. Ja, men de är ju stabila så de bara vinner matcher helt enkelt. Ja, det beror på vilka förväntningar man hade på dem. Jag trodde kanske inte att jag vet inte, man vill ju, eller vill och vill, men de har inte gjort något felsteg om man säger. Så att, sen åkte de ju ut i ligacupen, det är bra, då får de inte så tajt spelschema, annars måste de börja rotera. Så Liverpool ser het ut, men City, de ser ju stundvis sjukt bra ut, och sen så tappar de allt. Typ Wolves, där var det ju, skulle de ju bara dödat Wolves i första, men sen höll ju på att bli match. Och så mot Leicester, jag såg inte första 10, jag kom in lite senare. Då hade ju tydligen kört över dem totalt och sen tappat allt. Wolves är väl, kan man säga, den största besvikelsen. Ja. Eller inte största är det väl inte, men av de lagen som man ändå trodde lite bättre om, liksom. De har inte varit bra. Det är viktigt för dem nu, Fulham, Leeds. De måste ju få ordning på det den här omgången, liksom med 4-0 mot West Ham och de var ju faktiskt riktigt jävla dåliga. Och Man United har inte varit bra nu. Satan, de 2 första matcherna har blivit slaktade utav Palace, slaktade utav Brighton liksom. Ja, vad fan hände? Jag backar ur. Jag trodde ju mycket på, de var ju bra i slutet av förra säsongen och tänkte Fernandes och nu Pogba är hel, men han ser ju förjävligt dålig ut om jag ska vara ärlig. Det blir faktiskt spännande den här matchen mot Spurs nu. Det blir riktigt, riktigt spännande. Och Spurs har inte sett bra ut heller. Bortsett från Southampton då. Nej, de har inte jättebra mot Saints heller liksom. Men jag hade inte lika höga förväntningar på Spurs heller liksom. Jag trodde ändå United skulle vara lite bättre. Alltså, men nu har det gått 2 matcher för dem så det är inte så mycket att säga om. Däremot, det ska bli kul att se Spurs. Nu lyckas vi komma med helskinnade ur det här schemat. 4 matcher på 7 dagar. Och kommer kunna spela. De spelade bästa laget igår. Och nu är det 2 dagars vila bara. Spurs. Så att ha Spurs-spelare är ju lite liksom. Jag vet inte vad de kommer göra, men jag tror de kastar in bland det bästa de har liksom. Men det var ju verkligen det var ändå sjukt planerat att José på ett sätt, för att de mötte ett jävla pisslag igår liksom, vann 7-2 med bästa laget. Och sen var de ju sen ska de ha United på söndag. Så att han borde egentligen ha spelat bättre lag i ligacupen och varit kvar där. Nu var de ju kvar där ändå, men han vaskade ju lite semi-vaskade. Han hoppades ju liksom på det, men det var ändå kallt lag liksom. Och sen så skitsamma. Han lyckades med det i alla fall. Jag trodde att det skulle kunna gå riktigt kallt liksom, att de skulle kunna åka ut den cupen, få dra på sig någon skada i värsta fall. Det vet vi inte än. Alltså, att de går vidare från Europa League hade de gjort ändå. Men den här kombinationen med
torsdags bästa laget, söndag bästa laget och förra söndag bästa laget. Det är ju som uppbyggt för att få skador. Plus att de hade lika gärna kunnat åka ut ur ligacupen, förlora mot, de tappar poäng mot Newcastle och sen förlora mot United. Och allting bara, jag menar, den veckan är fan, kan bli katastrof om man inte lägger upp det rätt. Och det här känns som att han, jag tycker inte han lägger upp det, la ut det rätt överhuvudtaget liksom. Tycker han lägger upp det, ja, jävligt se, men dåligt. Men han har ju lyckats nu, så att, vem är jag liksom, men ändå. Det är många lag som kommer gå på knäna periodiskt den här säsongen. Mm. Och det är ju de här, det har ju breddats väldigt, väldigt mycket. Så att vi får se, det blir, kommer vara lite lurigt i fantasy också. Liksom, vilka är det som får spela om så här 5-6 veckor när spelare börjar bli trötta och skadade? Ja, precis. Det blir nog mer rotation än vanligt. Mourinho och Kupke, ja, då borde man ju satsa på ligacupen, tycker man, för den största chansen att vinna. Han vill bara titla. Jag, hade jag varit typ Mourinho här, liksom, då hade jag satt, då hade jag hellre vaskat, inte vaskat, men alltså... Nu är det så jävla viktigt att gå till Europa League spel, gissar på att han kände liksom, att det är många matcher de får liksom, det är liksom, det är så sjukt misslyckande att åka ut liksom. Men jag tror ändå att där hade han kunnat spela mycket mycket sämre lag och vidare. De stod liksom fan i 1-15 någonting den där jävla matchen liksom. Det, jag menar, om man vaskar lite så är man 1-40 liksom. Alltså eller 1-30 liksom. Det är ju och vinna matchen och gå vidare så de fortfarande är 1-15 eller någonting. Så att, att han tar bort liksom, ja, med 5% chans att gå vidare. Alltså, det handlar om 5% att gå vidare eller inte liksom, mot ganska... Ja, ja. Jag hade räknat på sannolikheter i det läget, ja, hur man lägger upp laget. Jo, men för att just spelarna skulle också, det, menar, hela säsongen, det kan skilja 10 poäng på säsong om man får någon fel skada nu liksom. Ja visst, men de sån är ju redan... Mm. Har du hört förresten vad har missat... Var, han har hamstring injury, står det. Mm. Men det har inte kommit ut några mer nyheter om den, eller? Han kan kanske tillbaka på söndag. Men tveksam liksom. Mourinho hade sagt att han kanske överraskar oss. Typ så liksom. Okay. Så det verkar ju typ 50-50 eller 25-50% kanske. Ja, jag kastade ut honom. Jag tog in honom, tog 4 poäng straff för att ta in sån. Och sen så kastade jag ut honom direkt. Nej. Så det var roligt. När bra tränare får tänka sannolikheter, det är ju någonting som kommer komma såklart. Alltså det är ju en sån grej som, alltså det kommer ju komma coacher i hur man lägger upp. Det finns väl redan till viss del liksom. Men det märker man ju att man kollar på de här dokumentärerna så här om lagen, så har de ju, då är det ju så jävla mycket känslor inblandade, så intressant liksom. Men om du går på baseballen, jag menar, du har ju säkert sett Moneyball. Ja, precis. De revolutionerade baseball, jag menar. Ja. Det där går ju säkert att tillämpa på fotboll. På ja, men det gör de ju. Det gör de ju redan. Det är ju det som är grejen med både Brighton. Framförallt så här, det största laget som gör det är ju Brentford. Och ägaren till Brentford och Midtjylland är ju en gubbe som heter Matthew någonting. Och som är en som driver ett av de största spelsyndikaten i världen. Liksom. De kallar det typ så här att de analyserar, för att football analyzing liksom. Mm. Och sen det är det som är det officiella liksom, så här, som han säger att han gör, men i liksom i verkligheten så har han 200 anställda och sen så bombar de på bollen liksom, spelar fotboll, alltså bettar liksom. På något sätt gör de det. Jag vet inte exakt hur det funkar allt det där. Alltså, det är ju lättare att tillämpa i enligt dem så säljer de analyser till folk som vill ha det ungefär, vilket de kanske gör också. Men de analyserar fotboll, det är Moneyball de analyserar och liksom odds till höger och vänster. Och då har de tillämpat den där även på sina lag. Så Brentford är ju Moneyball och Midtjylland är ju Moneyball. Det är ju de två lagen som liksom har och det har gått jävligt bra, men det har tagit ett tag lite. Det har gått, jag menar, det är inte lätt liksom det där heller att få helt rätt. Men det är lite annorlunda baseball liksom. I baseball är det ju mer diskret liksom, du ska slå bollen, du springer, allt är väldigt individuellt. Där är ju väldigt tydligt så här hur mycket, så här många poäng får den här spelaren, men i fotboll är det ju, då måste ju spelarna funka ihop liksom också. Precis. Så att, men det är säkert att bygga modell för det också. Det kommer bli mycket mer där liksom. Mycket mer där i framtiden. Och det är väl säkert så redan nu liksom. De har ju säkert hela teams i storlagen som jobbar med det där, bara att de inte alltid, tränarna lyssnar väl inte alltid på det liksom, heller liksom. Tänkte typ så här,
Harry Redknapp liksom, så här. Kommer in en gubbe liksom så här. Ja, ah, men vi har den här killen, han kommer göra expected points, så här många mål assist, bara så här. What the fuck are you talking about? Ja, men det kanske behövs ett nytt garde av tränare liksom. Ja, men exakt, det kommer komma liksom. Men ja. Ska vi gå in på det här med det här supervärdet? Fan, vad, vänta, nu bara ringer det till höger och vänster. Jag ska svara här, vänta, ge mig bara. Absolut. Ja, det är Bengt. Fick en leverans här utav DHL, ja. Just det. Jag kommer direkt, då vet jag hur man kommer in hos dig. Ja, du fick koden, men jag mutade alla andra. Alla fick koden. Nej, jag mutade alla andra. Jaha, okej. Okay. Du får sälja koden. Ja, jag får göra det. Det var bra. Veckolaget, jo, det här är veckolaget. Missa inte att delta här. Den är ju i den här grejen, koden till höger och vänster. Koden är stugan 2020. Och det är 2500 kronor gratis att vara med. Och vi kan fortfarande vara med i våran säsongsturnering. Plus att du kan vara med i Premier League. Fortfarande värde här. Så att det är bara in och rota i den också. 23 000 lag. Så att det är väl typ... Ja, det är ju fortfarande bara 5 miljoner inköpt. Så det är 5 miljoner övervärde. 5 miljoner övervärde. Så det är fortfarande... bara köpa in det. Vi har många matcher kvar. Man får 70%. Man får poäng fortfarande. In och rota både där också. 250 spänn. Jätteövervärde. Och sen Gamlekebben säsong. Där vi har ett Premier League-resa. Jag leder, tror jag. Om jag inte minns fel. Eller så är det är helt sjukt. Det är typ det lag som går bäst av alla mina lag. Jag ska kolla. Åh, oh, fy fan, vilken rolig. Vilken rolig tweet. Har du sett den där Erik Laporte? I'm Erik Laporte-grejen, eller? Jag vet inte, jag skickar inte det efteråt. Ni andra kanske vet vad det är för någonting. Men det var ju någon som... Det var ju en sån här Twitter-grej att folk trodde att han hette Erik Laporte. Han heter I'm Erik. Det var någon som skrev det. Jag trodde det var att du skrev om att du hette I am Erik Laporte liksom. Ja, skitsamma, jag kan inte förklara grejen. Men nu har han ändrat det till sitt namn till I am Erik Laporte på Twitter. Ja, nu jag hittar det. Ja, det var ju roligt. Ja, men ska vi kolla på de här värdegrejerna? Ja, värdegrejerna. Jag kan ju inte garantera, men man kan hålla ett öga imorgon. Om du tittar, scrollar ner lite grann, tror jag. Det finns så här head-to-head-turneringar. Du får gå på förra sidan kanske. Där ligger de inte. Alltså det är ett sjukt övervärde. Och jag kan inte tro att det här kommer till närmastvis mötas. Gå till förra sidan på Betfair där. På turneringar. Där. Inte någon av dem där. Ja, gå ner. Vilken sida är du på? Jag är på pågår, så det ska vara kommande. Ja, kommande. Då går vi på, gå ner till nästa sida. Mm. Om jag tolkar det här rätt. Vi kan ta typ EPL, Daily Showdown. Everton versus Brighton, ja. Ja. Ja, om vi kollar där, mitten. Det finns ju tre turneringar. Man kan köpa in för 50 spänn, för 100 spänn eller för en tusenlapp. Just det. Eller 20 spänn. Om du kollar på hundringen där så är det 40 000 i prispott. Ja. Och 12 deltagare. Det är alltså 1200 inköpt för 40 000. Nu vet jag inte om det köps in typ 400 imorgon då, men ja. Och det finns ju många sådana där. Några som är på 72 000 med 50 spänn i buy-in som kräver att det är 1400 som köper in. Jävlar. Om du går ner. Titta ner där, jag hittade... Den här Newcastle versus Burnley. Ja, fast det finns ännu bättre. Där är double, den där double early. Mm. Då är det två matcher på söndagen då. Så är 73 000 och 52 spänn i buy-in. Det är ju några dagar kvar så att... Det är 1000 euro första pris. Ja, så 10 000 spänn och just nu är det hur många deltagare. Jag vet inte hur det där fylls upp, men om man är sugen kan man ju hålla ögat strax innan det där stänger. För med tanke på hur många som är med i de här stora turneringarna och hur långsamt de har fyllt på. Det är noll deltagare för 500 spänn, vad är det då? Hur mycket är det den då? Kolla, där tror jag inte... Den är inte... Den är ingen garanti den, utan det är high stakes grejer bara, det är ingen garanti den. Så man kör den här 50 kronor, kör.
Ja, de som är orangea har ju någon form av garanti. Om man tittar på stora, så är det orange, så är det en ad på dem helt enkelt. Och det finns ju flera sådana här. Det finns liksom i matcherna. Samma sak med double late också så här. 7000 euro. Så det är ju sjukt värde, tror jag. Ja, men det får man ju kolla på när spelstopp och sådana grejer. Det här är ju en superbra grej. Det här får vi faktiskt ta upp, tror jag, på streamen imorgon kanske också då. Ja, spana in dem där. Men bara en grej att veta i det där. Mm. Man tar ut 6 spelare i de där turneringarna. Ja. Och till exempel om man tar Burnley-Newcastle, där tror jag kan bli 0-0. Så kan man bli lockad att ta 3 backar. Då är det så att backarna får, det står längst ner, stacking penalty. Så att tar du bara med defense från ett lag, då får du inte liksom nollan för alla. Så att man måste vara lite taktisk. Annars så blir det ju bara, plockar man ut det lag som man tror håller nollan och tar defenders. Så den är värd att hålla koll på. Och sen så får du också in pursuit. Du får 0,04 poäng per 100 000 som du har kvar i laget. Så om du säger att du köper 10 miljoner billigare än någon annan, då får du 4 poäng extra. Så det kan vara bra om man kör defensiva, billiga defensiva spelare typ. Ja, alltså strategin kan ju vara där. Om det är typ Burnley-Newcastle, där tror jag Newcastle är ganska kraftig favorit, vilket gör att Burnley-laget är ju billigare. Så då kanske man går stenhårt på Burnley liksom. Och hoppas att man cashar in. Och är det så där stort övervärd, då kan man ju bara lägga ett liksom gambling-lag. Liksom. Och det tror jag, alltså, om man är smart här i fantasy, det är ju att man, alltså för att det kommer ju, lagen kommer ju ut, priserna på spelarna, och de kanske inte har samma liksom värdering som oddsmarknaden har värdering, och oddsmarknaden kan ju ändra värdering rätt sent, alltså för att, går det in, som du sa att Newcastle är stora favoriter, men det är de inte på oddsmarknaden riktigt. Utan det är ganska jämnt, och skulle det bli helt jämnt där till exempel, då blir det helt plötsligt supervärde kanske att spela Burnley-spelare jämfört med, om det är lika stor chans att de vinner som att Newcastle vinner. Och så kan det vara i massor av olika matcher att man kan välja spelare på lag som odds går ner på, eller liksom som de har felaktiga liksom värderingar på. Liksom. Jag vet inte exakt hur... Jag tror Newcastle är favorit. Jag vet inte hur stor skillnad var, men jag tror Burnley var lite billigare. Men poängen men så är det. Jag menar liksom att det kan vara större skillnad än oddsen. Så menar jag. Yep. Men om man tar typ City mot... Newcastle eller Leeds, då kanske man går på, tänker, det blir nog många mål, köper några Leeds-spelare också, man får ju chansa lite grann för att komma upp på toppen där liksom. Och det som är grejen i den här double, då väljer man för 2 utav lagen, på det är 6 spelare, man får ju välja lag liksom, och du får välja 6 spelare sammanlagt i det där då. Ja, men precis, inte mer 4 spelare för varje lag, men det är dumt att välja en spelare för varje lag liksom, för alla 4 lagen. Precis, du lär ju betta på att 2 lag, det blir ju lite så här, jag bettar att de här 2 lagen vinner och så väljer du ut spelare från de 2. Så det är ju en kombination av att spela på vilka som vinner matchen, och du får ganska bra odds i de där, tror jag. Otro 13.37, där vi börjar klockan 14 börjar stryktipsstreamen, klockan 13 börjar trav, kör vi travgenomgång, och klockan 14 brukar vi köra stryktipset, och sen kör vi fram till 18 ungefär. Så vi kör igenom matchen också, normala fall, och det kommer nog göra imorgon också om inget oförutsett inträffar. Ja, men supervärde då. Har du några andra tankar om liksom byte man skulle kunna göra den här veckan? Det var ju Perez då i Perez och Barnes. Jag kollade som sagt lite på skoj så här, hur spelare har gjort historiskt mot förra säsongen, vad hände mellan Leicester och West Ham. Och då tror jag Perez gjorde så här 2+1. Jag kommer inte ihåg exakt, men han gjorde poäng i båda matcherna. Så han kanske går in med gott självförtroende och stänker dit den eller något sånt. Han har inte gjort någonting hittills i år, så att där är ju en spelare som om man vill plocka in honom, så finns det ju en chans att man får lite score som inte andra får. Nu har inte jag gjort mina biten. Varför har jag inte gjort det? Fan? Du vill ju inte göra den här biten. Jo, men jag skulle ju byta ut Lamptey, sa vi. Ja, nu får vi om det. Det är bara byta. Jag tryckte ju på save team. Fan, 5 gånger. Jo, men det är gjort. Det är gjort där. Du kollar det gjorde det här förra veckan. Okej, nu är jag med. Ja. Precis. Vilka proffs ni är. Ja, det vet du. Det vet du, gubben. Sjuka proffs. Nej, men får se andra spelare som är... Jag blev ju lite lack förra veckan, för jag tyckte att Wolves ska ju fan inte förlora med 4-0. Och sen gör ju Jimenez självmål också, bara för att strö lite mer salt i såren. Så
Ja. Nej, precis. Nej, men, jag tycker West Ham, alltså West Ham har varit mycket nedsnackade. Jag håller inte riktigt med om att jag tyckte de var ganska det var så sjukt, för jag spelade i West Ham första matchen mot Newcastle. Och det var ju så här, det var jag hade svikat på tipset allting. Jag tyckte inte de var, vi snackade om det. Jag tyckte inte de var så dåliga. Och efter det har de gjort två bombmatcher liksom. Alltså den matchen blev bara fel liksom. Alltså den matchen bara allt gick fel i den matchen. Fast det kändes som att Newcastle är inte bra liksom, ändå. Och men West Ham hade ändå liksom tendenser till att kunna spela bättre liksom. Ibland kan ju bara komma sådana matcher. Så det kändes som en sån match som kanske inte händer så ofta, att de spelar så dåligt liksom, som de gjorde där. Eller så dåligt jämfört med hur de borde spela liksom. Och nu har de gjort, var de ju bättre än Arsenal på bortaplan. Och sen var de ju slaktade med Wolves nu liksom. Så att det ska bli kul att följa West Ham de närmaste matcherna liksom. Sen en spelare till att nämna förresten. Den här spelaren som vi hade med från början, Vinagre, som inte fick spela. Mm. Han spelade ju senast. Och han spelar ju mer i en offensiv mittfältposition och är ju utsatt som back. Mm. Och det verkar som att han ska spela i helgen också. Det är värt att kolla upp i varje fall om det stämmer. Mm. För han kostar ju 4 och såg ut att vara en liten dribbelgubbel tycker jag. Ja. Så han kanske får in några billiga pinnar om man behöver. Det är ju spelar. Jättebra grej troligtvis, men om man vet inte, det är svårt, om man har på bänken kan han ska in nu. Kanske så, ja. Man ska tänka det. Ja, jag, de har ju en jävligt fin match, Wolves, och en sån offensiv ja. Liksom back liksom. Det är en spelare jag skulle hålla lite ögonen på. Sen så tycker jag Southampton mot West Brom såklart, kanske dags att ha Ings som kapten den här rundan. Mm. Och Dineppo i Southampton, han tror jag kan göra lite pinnar. Det är väl några små tankar jag hade inför den här rundan. Men jag sitter ganska stilla i båten just med mina Betthard-lag. Och jag har ju tänkt nu ska jag, att jag ska köpa in lite lag. Det ska jag faktiskt sitta med nu på eftermiddag, tänkte jag. Och köpa in alltså lite nya lag på Betthard. Se hur det går. Ja, exakt. I den här liksom. Ska vi se. I den här stora. Och ja, jag får se hur jag ska tänka då lite. Men det kommer väl bli. Jag gissar på att jag kommer liksom ta med City-spelare. Men även då kanske lite Wolves. De har ju faktiskt en jävligt bra match här mot Fulham. Ja, jättekul. Det är sånt här chans får man. Ja, sen har de Leeds borta nästa. Vinagre känns som en jävligt fin grej då, kanske. För att Betthard vill med att lagen vinner. Yes, och, jätteviktigt. Så att de Wolves står 1,60 ungefär, 1,50 till och med. Och City står i lägsta oddset i helgen, Wolves näst lägsta då. Så att ha billiga Wolves-spelare känns ju jättebra om man börjar nytt lag liksom. Ja, och sen har de ju Leeds nästa runda, då kan man ju hålla kvar dem. Och så har de Newcastle, sen Crystal Palace. Så det är fyra runder som det är inte omöjligt att de i varje fall plockar lite pinnar. Mm. Fan vilken kärlek Emil. Verkligen. Fan den sista. Har det giganten sista bilden? Just det. Här är fint. Gott. Men vi ska väl. Vi kör lite kort. Kör lite kortare idag. Det vart ändå 40 minuter här. Vi förbereder för helgens slakt av både fantasy och stryktipset och betting och allt möjligt. Ja, dags för fantasy-magiken och dra in en miljonvinst kanske. Ja, jag sitter och grubblar på mina två system här och håller på och vrider och vänder på dem. Ja. Så vi får se vad som händer. Ja. Snyggt. Vi säger så helt enkelt. Vi kör väl lite kortare lunchstream. Överlag så kör vi max en timme. Så att det har varit perfekt det här. Men ni som inte är med i laget, kan man fortfarande gå med i vårt lag på fantasy här eller? Ja. Det är bara signa in. No-sänk eller med nolla istället för ja, no-sänk N-O eller N-0-S-E-N-C är koden. Och det är ju bara signa in. Även om man hur har länge kan man göra det? Ja, alltid. Ja, okej. Okay. Den är öppen. Det känns ju lite så halvtaskigt och någon som leder hela bara hoppar in så här sista och snor alldeles, liksom. Åh fan, de här gubbarna när man kan kolla om jag kan stänga den. Man ska ju stänga den typ efter 5 sek eller 7-8 gånger och sådär liksom, i alla fall. Det borde man egentligen göra.
Close to new entries. Ja, jag kan stänga den, men vi låter vara öppen. Nej, men vi kör väl i alla fall. Vi kan köra 10 gånger att man får hoppa in liksom, om man vill. Liksom. Men jag tänker så här, efter 35 runder så är det någon som har gått sjukt bra. Liksom, så bara letar han runt efter så här privata ligor för att vinna priser. Liksom. Är du med? Det finns flera som kör så här. Om man säger att du har en egen liga, alla chippar in en 500 var liksom, eller det kan vara vad som helst. Liksom, eller... Visst. Ja, skitsamma. Gott, gott. Då, det går jag precis. Om man kommer in på 0 poäng på nya ligor. Gör man det? Nej. Nej, det går att joina in när som helst. Det, förra året hade jag en annan liga. Då kom det in en spelare som kom in sent och vann hela skiten. Men han visste bara inte om att vi hade en liga. Det var ju mitt innebandylag. Så att det går att komma in. Men vi stänger ner igen här, Vipens.